Välkomna till Förnuft och känsla. Jag hade papper framme, det går inte. CU är ju då i det periodiska systemet koppar. Och de kopplar ihop det någonstans med Cupra. Men har du en kopphållare? Det här gäller att den går bra nu. För den liksom utstrålar... Den vill ju det. Den vill gå bra. Ja. Man kan bara släppa så kommer den i pendlarläget. Pendlarläget? Ja, jag har köpt nya. Nej, de är inte alls hela. Nej, har de redan gått sönder? Lite pubertal logga. Helvete Alrik, har du en iPhone 3 eller? Puh! Ja, jävlar vad den sticker. Men den hjälpte till jättemycket den på den här lilla banan. Jättebra bil om man inte är jättebra på att köra bil. Ja. Och de sålde 25 000 Cupra i fjol. Och då kallar man den Cupra och då helt plötsligt kan man köpa den. Och man kan höja priset på den också. Ja, man kan höja priset på den också. Ja. Jag skulle nog kunna åka omkring en sån här utan att skämmas livet ur mig. Jag också. Välkomna till Förnuft och känsla. Jag hade papper framme, det går inte. Då gör vi om. Förnuft och känsla. Alrik Söderlind. Peder Karlsson. Peder Karlsson även kallad. Vi står framför vad idag, Alrik? En Cupra Formentor, alldeles ny bil. Formentor. Ja, Jag kommer att tänka på fermentera grönsaker. Ja. Men det kanske inte är det de tänker på när de sätter namnet. Nej, det här ska vara en Kap Formentor i Kanarieöarna. Alltså det kommer därifrån. Så designen ska vara lite så här karg. En hård. Kap ifrån Kanarieöarna? Nej, alltså längst upp. Ja. Ja. Kap Verde. Just typ Kap så. Formentor. Ja. Yes, ja, okay. så är det. Okay. Så att designen ska vara dramatisk. Det är en dramatisk bil. Det här är den första bilen som Cupra gör själv, alltså med egen kaross. Ja. Ja. Ja, just det, för det var ett annat märke innan. Ja, alltså det är ju Seats bilar, men och alla andra. Men nu heter de Cupra. Alla andra Cupra har ju haft en Seat-kaross kan man säga. Ja, just det. Men den här är liksom helt egen. Helt egen. Och den är supersportig. Liten den och sportig. Den är sportig. Det är en CUV, inte en SUV. Vad står det för? Det kan stå för Crossover Utility Vehicle eller vad heter det? Compact Utility Vehicle. Ja. Compact eller Crossover. Jag har ett problem med den här provkörningen. Okay. Det är att min goda vän som jag har min podd Storfräsarpodden ihop med, Mackan, han har precis fått en sån här. Wow. Har fått den? Det är bra. Ja, fått vet jag inte, men han har en. Ja. Och han blir så himla ledsen om jag säger något dumt. Så jag hoppas att jag gillar den här. Så jag slipper knäcka Mackan. Det är Mackans bil vi åker runt i, skulle man kunna säga. Okay. Ja. Det är inte skojigt om han har köpt fel bil då? Ja, det är i och för sig lite roligt. Det tycker jag är roligare. Ja. Men den här ska ju vara supersportig. Lacken tycker jag. Lacken är skitsnygg. Den ser folierad ut. Den ser mattfolierad ut. Ja, det är mattlack. Ja. Det här, och fast vi har då riktigt blank lack här nere. Ja. Den matta lacken är mycket svårare om man får repor på. Det är mycket svårare att ta bort reporna. Den här är ganska fräck. Det ser ut som en Transformers-logga nästan. Ja. Vet du, man bara förväntar sig att den ska veckla ut sig som Bumblebee. Det här ska vara tribal. Man ska ha med lite Cupra. Tribal ska man vara. Det här är 2 stycken scen. Ska man ha en tribal-tatuering i svanken också? Ja, då? det tycker jag. Det ska Mackan ha. Det ska Mackan ha. Han har mycket tatueringar. En sån här ska han ha. Ja. Men man ska vara med liksom tribal här och det ska vara lite tufft och fränt med Cupra. Okej. Bakluckan. Bakluckan. Bagageutrymme. Ja. Här kommer det vara värstingstereo, va? Är det? Jag tror det. Det ser ut som du borde sitta ett reservdäck där, men inte gör det. Ja, nej, man kan sätta dit ett reservdäck om man vill ha det. Varför har man så här högt insteg? Är det bara designgrej eller? Högt insteg? Det är tänjargrejen med här. Nej, men jag tror att det kan vara stabilitet på många tycker bilen, jag har för tajta jeans. Ja, men de här är ju hela. Ja, jag har köpt nya. Nej, de är inte alls hela. Nej, har de redan gått sönder? Vad i helvete? Jag köpte dem ju fan häromdagen. Ja. På riktigt? Du har för tajta jeans. Vad i helvete? Den här är ju snygg. Eller är det här mina gamla? Nej, nu vart jag knäckt alltså. De här är ju helt nya. Ja, vad händer? Ja, det här var ingen rolig historia. Nej. Ja. Här, 4 stycken snygga utblås. Snygg. Alltså den är väl designad tycker jag. Ja, jag tycker faktiskt den var snygg. Väldigt jag får ge Mackan, jag ser det här som Mackans nu. Jag får ge Mackan att jag tycker att han har en snygg bil. Just, ja. Jag håller med. Cupra Official. Men, jag tycker kanske loggan, om man är över 20, så blir lite så här barnslig. Pubertalt, ja. Lite pubertal logga. Även fast jag har haft en bil som är Transformers så kan jag tycka så här, är man så här 46. Och det är de flesta som köper nya bilar är ju typ 46 och lite mer.
Fast jag kommer ihåg när Seat var lite fränt i Sverige. Ja. Då hade ju alla så här bakåtsänd keps och liksom, då var det ungdomar som körde Seat. Jag tycker vuxna män med keps är svintöntiga. Japp. Bara så att du vet. Ja, jag har Och de som är bakvänd keps, det är, ännu värre. alltså den här, alltså Cupra ska ju vara extremt sportigt, så de har ju Brembo-bromsar. Ja. Det är coolt. Stora! Ja, absolut. Den här, vet du, det här är ännu en bil nu som förpliktar. Det här gäller att den går bra nu. För den liksom utstrålar, Den vill ju det. den vill gå bra. Det vill vara snabb. Och alltså Cupra ska ju vara sportigt märke. Ja. Mattias Ekström är ambassadör, han ska börja Är det tävla. en four-wheel drive? Ja! 310 hästar, 2-liters motor. Den här är ju lite lägre än deras första SUV. Och den har fått lite mindre bagageutrymme, kanske 30-40 liter mindre. Men jag tycker den är mycket, mycket snyggare. Eller hur? Ja, jag tycker den är snygg. Ja. Jag tycker att den är i minsta laget för att vara en pederbil. Men den är bra för vad den är. Det är en bra Mackan-bil. Det räcker för honom. Vet Nu du hur kör vi Cupra. Vet du hur man säger just det? Vet du hur man säger just det? Ja! Kör inte över någon nu för fan. Nej. Du hade det rätta spanska uttalet. Cupra. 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 Cupra, Cupra. Ja, det är fränt. Den är lite grann som Polestar 2 det här. Alltså den är lite högre än en vanlig bil, men inte mycket högre. Och det är inte helt fullt upp en SUV. Jag tycker det är bra. Och den har ju mycket mer markfrigång än en vanlig bil. Alltså Liten och stor second hand ligger inne. Vi skulle kunna smita in och köpa oss någonting. Second hand, vad bra då? En ny skjorta till dig. Tack. Nya byxor till dig. Ja, nya byxor till mig. Second hand Och byxor. så spillde jag Coca-Cola på den här alldeles nyss. Så nu måste jag hem och tvätta den. Ja, det är jobbigt. Nej, men den är trevlig. Ja, den är inte så jävla dum. Och den här är ganska stor och fin infotainment också. Ja. Sen vet jag inte om jag skulle välja just den här versionen. Det kommer ju 2 stycken laddhybrider som jag förmodligen skulle torska på. Du med dina jävla laddhybrider. Ja, som lite långsammare men ska gå en 5 mil någonstans där. El, det tror jag blir bra. Det blir bra. Är det frågedags nu? Nu tänker jag ställa frågor till dig, Och förstår du. Om man nu vill ställa frågor till de här filmerna, hur gör man då? Ja, då följer man oss på sociala medier först och främst. Och sen lägger vi ut små blänkare där om vilka bilar vi ska köra. Yes. Och då ställer man sin fråga under den blänkaren. Ja. Jätteenkelt. Precis lika enkelt som det som att trycka prenumerera på knappen nedanför er. Så att ni inte missar någon bra film. Eller sladd. Eller sladd. Vi eller sladdar något- ju ibland. Ja, det gör vi. Ja. Eller kör av ibland. Kör av ibland gör vi också. Följ oss på Insta och på Facebook, där lägger vi ut frågorna. för Eller där... Vi vill ha era frågor. Ja, till filmerna. Till exempel, Niklas har ställt en fråga. Rykten om Audis 5-cylindriga motor i denna. Går det rykten om vilka motorer som ska sitta i Cupran? Ja! Snacket på stan. Ja, Är det så? så är det. Det sägs så, det tror jag absolut. Så den kommer bli mustigare, ännu mustigare. Ännu mustigare. Ja, 5-cylindriga, den låter jättehärligt. Ja. Ja. Är det här motsvarande Q5 eller? Q3 Q3? skulle jag påstå. Ja, jag har ingen koll riktigt. Nej. Sen är en fråga här om det är rätt att lansera bilar under namnet Cupra istället för Seat. Linus undrar det. Jag tänker börja med att svara på den Ja, frågan. gör det. Jag skulle vilja säga, ja det är inte alls fel. För att nu går vi in i en era i bilvärlden där varumärken kommer upp som flugsvampar. Ja. Och man vill distansera sig från någonting i namnet Seat och man vill skapa något nytt i namnet Cupra. Och det gör man nog ganska rätt i. Därför att... För att den som man kanske vänder sig till en publik som inte skulle köpa en Seat. Nej. Och då kallar man den Cupra och då helt plötsligt kan man köpa den. Och man kan höja priset på den Ja, också. man kan höja priset på den också. Ja, så att, nej, men jag tror som du att... Det är nog inte så jävla dumt, vet du. Nej, det blev aldrig någon riktig hype kring Seat bland de som kan betala mycket pengar. Nej. Seat ska vara lite billigare, men Cupran får vara dyrare. Ja, den får kosta lite mer. Jag tycker den är ganska dyr dock, den här bilen. Ja, den är dyr. Vad fan kostar den? 485 och sen så på med den utrustning som den här har så är det en bra bit över 500 000. Men för helvete. Körde vi inte någon Renault häromdagen som kostade nästan 600? Jo, Ja. du får ju en V60. Vad får man men... för... Ja, du får en V60.
Så att det är klart, det är skojigare att köra den här än en V60. Jag skulle köpa den här hellre än en V60. Oj, det var en jättedum omkörning där. Ja, det var en... Vi såg någon som ville köra om en moppebil väldigt brutalt. Den moppebilen är trimmad kan jag säga. Vi kör 60 här. Nu ligger vi bakom en trimmad moppebil. Känns den plastig? Nej. Alltså det är många som har ställt den frågan, har jag hört. Här är det plastigt, den känns. Dörrsidorna där nere är ganska plastiga. Om man nu börjar hålla på och liksom känner på allting. Den här A-stolparna är också lite hårdplastiga. Tyget är fint. Instrumentpanelen känns bra. Ratten är mysig. Alla kontakter jag tycker ratten är jävligt bra. Knappar och grejer är bra. Det här känns lite som gammal VAG Golf. Det känns lite B. Lite men... sådär. Nej. Så, men dörrsidorna här, handtagen. Alltså det finns billig plast i den, men jag stör mig inte på det. Hur kan Seat överleva i VW-koncernen med tanke på utbud och modeller, undrar the man. Alltså Seat ökade i fjol med 11% sin försäljning och säljer över 500 000 bilar. Det går ju bra för dem. De säljer mest bilar i Tyskland, sen säljer de också över 100 000 bilar i Spanien. Så att Spanien är ett stort land. Ja, i Spanien. Där säljer man mycket bilar. Det är hemmamärket och den här bilen ska ju... Det känns ju som det finns många märken som ska dö före Seat. Alltså de var ju lite på dekis ett tag när man hade Alhambra och allt sådär. Allt känns lite så här. Vem fan köper en fransk bil? Ja, fransmännen kanske. Och Mitsubishi. Mitsubishi, de har ju hoppat ut ur Europa. Ja, för de säljer ingenting. Nej, de har sålt väldigt mycket. De hade bara Outlander, din favorit. Min favoritbil. Ja, nej men så att... Jag tror med skalans, vad heter det, skalfördelarna i VAG-gruppen så går det bra för dem. Och det är smart att göra en Cupra som är lite dyrare och lite skojigare. Driver Profile står det där, är inte det? Ja, Driver Profile. Där är det. Driver Profile. Cupra, den står ju på Sport, Cupra. Individual Offroad. Kan man ha både Cupra och Sport? Nej, man väljer Cupra. Vad är sportigast? Sport eller Cupra? Cupra borde verkligen vara information här. Cupra, då är det sport. Cupra. Styrning, klimat. Ja. Det är normalt. Men regissören har redan sagt att Cupra är det sportigaste läget. Ja, vi ska bara se vad informationen säger om det där också då. Det är just det. Ja, det är precis. Så är det. Cupra ska det vara. Den låter som sagt mer rally än racing, va? Oj, det där fin den var. Alltså det var fin den var. Ja, men den var fin. Det känns... Den här kan gå fort runt den här banan. Den känns lätt och mysig. Och lite överstyrd också. Ja, du. Wow! Jättehärligt! Det här är gammaldags körglädje. Man släpper upp gasen och så kommer bakvagnen. Det är väldigt sällan man upplever det. Det är så få bilar som är sådär, ja. Man kan bara släppa så kommer den i pendlarläget. Pendlarläget? Jag vet inte om den definitionen riktigt är där. Om man pendlar mycket med en bil. Det här ska man köpa en Cupra för den har ett jättefint pendlarläge. Det här är ett suveränt pendlarläge. Det var länge sedan jag körde en bil som pendlar så fint. Det är en pendlarbil där. Det är en riktig pendlarbil. Det är en pendlarbil, det gillar jag. Älskar jag faktiskt. Jävlar vad det går. Petrol Blue heter den här färgen. Som också vad heter den? Petrol Blue. Petrol Blue. Jag undrar om de kan ha den när de börjar köra elbilar. Petrol Blue? Ja, kan man ha men det? petrol är en färg har jag fått lära mig. Ja, visst. Men det som inte har ett skit med det låter att det är som bensin att göra. Bensin. Ja, jag vet. Men det har inte med det att göra. Men det är i alla fall... petrol är en väldigt populär färg numera. Ja, den är snygg. Och så har de också den här koppar överallt. Interiören. Vet du varför de har koppar då? Nej. CU är ju då i det periodiska systemet koppar. Och de kopplar ihop det någonstans med Cupra. Men har du en kopphållare? Cupra-hållare har den. Men gud vilken fånig! En och så en pytteliten. Ja. Cupra för helvete. Ja, det gick inte bra. Du stannade mitt i allt bara. Ja, nu mitt på banan stannar jag och konstaterar att det bara finns en mugghållare. Men det är mycket sådana små fina kopparinlägg överallt. Ja, fast inga kopphållare. Nej, inga kopphållare. Hur känns det? Ja, jag tycker det känns fint. Oj, titta. Ja, du har rätt i det här. Pendlarbilen. Ja, verkligen. Den kommer som en liten mysgrej efteråt. Ja. För att liksom hjälpa bilen att komma i rätt runt. kurs. Ja, precis. Man behöver inte tvinga runt den.
Jag tror att den här typen av bil är precis den som kommer komma mer och mer. Alltså den är lite högre än en vanlig bil. Men samtidigt så den är så smartare än en SUV, men den har ändå lite mer stans, lite mera uttryck. Alltså man gillar den. Så mellantingen den mellan svänger SUV. runt jävligt bra. Den gör ju det. Alltså den imponerar. Ja, nu ska vi se, jag måste ha min telefon. Helvete Alrik, har du en iPhone 3 eller? En iPhone 6 har jag. Jag ska testa om den har Ja, den har launchkontroll! Är du beredd? Ja, jag är tokberedd. Klara, färdiga. Pum! Ja, jävlar vad den sticker. Jävlar. 4,9 till 100. Men det kändes snabbare. Ja, det kändes faktiskt snabbare. 310 hästar. 459 000 kronor tror jag den kostar. Vad sa du, 459? Ja, och sen börjar man ladda på lite grejer. Ja. Märker du att jag kör lite fort idag? Jag känner att du kör fort. Är du taggad? Ja, jag är lite taggad faktiskt. Ja, den är faktiskt... Den här kurvan är mer kontrollerad än väldigt mycket annat. Lätt understyrning. Jag har inte fått in det här pendlarläget än, men... Dang! 43,65. 40! Fan, det är bra tid alltså. Dra åt helvete. Det är jättebra. Och, Vad fan ligger det? Vad linear vi mot då? 43,65? Ja, men då ligger vi någonstans under... Alltså en bit från 911. Det är helt otroligt. Men den hjälpte till jättemycket Alltså, på den här lilla banan. Jättebra bil om man inte är jättebra på att köra bil. Ja, om man kan lära sig hantera de här pendlargrejerna. Ja, det kräver lite vana. Ja, det gör det. Alltså, vi hade ju Porsche 911 Carrera S 4273. Så att det är 1 sekund från en 911. Det är ju skitbra ju. Den här var mycket, mycket lättare att köra. Mycket lättare, mycket tryggare. Ja, men det där var kul. Men inte alls tråkig på något sätt. Nej, fan heller. Den var riktigt, riktigt bra på banan. Jag ska prova den här kurvan en gång till, för jag tycker jag vill klara den bättre. Jag tycker du ska få pendlarläget också. Alltså, men det kommer inte förrän man släpper gasen. Nej, du måste släppa upp gasen i kurvan, eller före kurvan. Ja. Då kommer det... jätteskönt. Men 43,65 med det där jättelånga långsamma understyrningen. Kolla, där. det är alldeles svart här i asfalten på grund av launchkontroll. Det där var roligt. Men du, om du ligger bakom den här, vad skulle du tänka då? Att den är en ung och bra framåt? Jag hoppas att det typ. sitter en ung barnfamilj i den då. Som har lite livsglädje kvar. Ja, det tror jag. Det har man om man köper den här bilen. Ja, exakt. Man vill ha lite edge på grejerna. De är ganska prestigelösa men ändå vill ha en rolig bil, och då köper man en sån här. Och den är Och så har både man komfortabel och skojig samtidigt. Så Ja. det är en liksom Ja. kombo här. Ja, bra. Det börjar lukta liksom ett ganska bra snittbetyg, men kanske inte jättehöga enskilda betyg. Nej, jag tror att det blir ett bra snitt. Det blir något hyggligt vettigt betyg på den här rackaren. Ska du börja? Ja, okej. Det är svårt det här. Ja, Alltså, den är svår. den är ganska förnuftig. Den är ju... Ja, Eller? förnuftig. Alltså, den är trevlig och mysig och bra och skojig att köra. Men jag vet inte, vad är det förnuftigt? Vad är det förnuftiga med den egentligen? Den kan allt. Den är lagom. Den är inte för stor, den är inte för liten. Nej, det är sant. Det gillar inte du, att den är lite liten. Nej, men nu försöker jag prata för förnuftet. Det är inte jag. Jag ger argument till dig. Bra, tack. Den är säkert inte så jävla dyr att äga. Den är bekväm att sitta i. Den är den är förnuftig. Jag gillar en förnuftig, vet du, tusan. Med laddhybrid skulle jag ge den 5,5. Med laddhybrid skulle du ge den 5,5. Ja, men jag ger den 5 poäng. Jag tycker det är en trevlig, bra bil. Men det är inte förnuftigt personifierat, är det inte. Nej, jag tänker då dräpa till med en hel 6. Ja, du ser. Det är, för jag tyckte den var rolig att köra och jag gillar stolarna som fan. Ja. Hur var det med mugghållarna? Mugghållarna var så där alltså. Det drar ner betyget lite. Men jag tyckte den var nice. Och jag skulle nog kunna åka omkring en sån här utan att skämmas livet. Ja, jag också. Och så vill jag ju att min vän Mackan ska vara glad. Så att, och han kommer vara nöjd med den här bilen. Det är helt övertygad. Ja. Så att den får 5,5 i snitt. Det är fan inget dåligt. Nej, det är bra. Det var det jag sa. Vad ska vi äta? Vad äter man när man har kört runt i en Cupra?
Det är en spansk bil. Yes. Då drar vi in på Taco Bar här. Taco Bar. Lite, finns det här? Är det spanskt det verkligen? Nej, det ska ju vara Mexikanskt. Ja, de säljer faktiskt Seat i Mexiko. Ja. Yep. Säljer man inte alla bilmärken i Mexiko? Ja. Men Seat, eller Max säljs inte i alla länder. Nu är det här en Cupra. Ja, jag vet. Ja, så det där var ju helt onödigt att säga. Jag tycker vi beställer in en tallrik snitt. Nej, vad heter det? Tapas. Ja, Tapastallrik. och tar ett glas rödtjut. Okej. Ja. Spanskt. Och sen så kör vi inte hem. Får Nej, regissören köra. han kör. Ja. Det blir bra. Ja. Ställ frågor till oss. Ja, gör det. Ja. Och tryck på prenumerera-knappen. Jo. Annars är det skitirriterande om ni inte gör det. Hej då. Ha en bra dag. Hej hej.